Hej Lyra. Jag tycker att det är Klara Persson som har gjort den största delen av Jag blir en bubbla som blir ett monster som blir en barn. Så egentligen är det konstigt att sitta här och prata ensam om boken. Men jag skrev den här fantasin om tillblivande när jag själv drömde om att ett barn skulle bli till i mitt liv. Så det finns en personlig längtan efter barn i den. Och en dröm om, eller ett hopp om, vad ett nytt liv skulle kunna innebära och bli. I samarbetet med Klara har jag fått se min längtan och dröm ta form i bilder. Ibland har bilderna överraskat mig, men vi har mött sitt ömsesidigt intresse för att leka. Jag tänker att leken och de möjligheter den öppnar för kanske kunde klättra ur sidorna till läsarna som jag ser framför mig sitter eller ligger och läser och leker boken ihop, två eller flera tillsammans. För de minsta barnen handlar läsande om bilder men också mycket om relationer och till och med om beroende eftersom det är vuxna som har makten att förmedla berättelserna. Därför tror jag det är bra om böcker för de minsta kan utmana de vuxna läsarna, till exempel till att leka. Jag tycker på något sätt alla har så himla roliga ansiktsuttryck också. De är ja, det tycker jag också. Svårbestämbara, lite så här resignerade ibland och liksom